Hej på er, det är Annie och välkomna till en ny utmaning i Sims 4. Idag så ska jag försöka bygga ett hus för endast 10 000 simdaler. Och jag räknar inte med priset på själva tomten för att den kostar pengar. Så själva huset i sig ska vara värt 10 000. Och jag tänker mig att vi ska göra något typ modernt hus. Det kommer vara ganska litet, så därför är jag på en liten tomt. För att 10 000 är verkligen inte mycket pengar. Men jag tänker mig någon typ form av A-frame, ifall ni vet vad det är. Det är när man har typ att taket går ner. Hur mycket är det här? Det här är inte så mycket pengar. Jag tänker att om man kan göra något sånt här typ. Kanske sådär. Och sen sätter man taket. Så först gör man... nu ska vi se här. Hur sjutton gör man det här? Jag har typ aldrig gjort det här själv. Häng on. Så man drar ut taket så här. Och sen på sidorna så sätter man ännu mer tak så att det går upp. Och så går det ihop. Så ser det liksom ut som att... ja. Så jag tänker mig att vi har en form av A-frame där det bara går ner på ena sidan men inte på båda sidorna. Så där ungefär. För tak är gratis. Tak kostar ingenting. Så att vi kan få huset att se stort ut med tak, och fast att huset egentligen är väldigt litet. Jag vet inte om det här riktigt blir som jag har tänkt mig. Jag tänkte att det skulle vara typ ett snyggt modernt typ A-frame tak, men jag vet inte om jag riktigt tycker om det, för det känns väldigt klunkigt just nu. Men det kanske blir bra. Jag tror nog att det är för att tomten är så liten. Det kanske skulle ha haft en större tomt. Vänta, det kanske blir bättre om jag har ett annat tak. Vad skulle vi kunna ha för tak? För det här ska vara modernt, okej? Okay? Riktigt modernt hus. Alltså de här solpanelstaken är ju ganska fina. Det är ju väldigt modernt att sätta, kanske. Jag tänker även att man kanske kan få in någon skylight någonstans. Som går hela vägen ner. Så att om vi... Hang on. Så att om man gör taket så här. Dubblar det och sen sätter det här. Drar det hit. Och sen drar vi så här. Och sen sätter vi ett till tak som är här emellan. Och detta sätter vi liksom att det är glas på, typ. Fast vi får dra in det, typ. Kanske inte just det här glaset. Det var ett sånt glas. Man har det på båda sidorna, även om det... Fast det kanske är coolt ändå. Något sånt där. Och sen tänker jag även här nere att man då kopierar och gör likadant här. Och så sätter man glas där. Och sen får man sätta typ något fönster här inne så att... Man går in här till exempel. Vad är det billigaste fönstret vi har? Vi har den här. Så kan man sätta två sådana där typ. Tada! Jag vet inte om det är... Är det fint, tror jag? Vill man ha det så? Kanske. Eller kanske man bara ska ta bort denna helt. Och ha det öppet där. Ooh, det är ganska häftigt ändå. Men jag funderar på om man bara ska ha detta på ena sidan så här. Och inte att det är så på den här sidan också. För det blir lite konstigt här. Så då får vi istället ta ett snedtak och sätta här. Så att om man gör snedtak så där. Och sen snedtak på den här sidan. Blir det där bra? Det där ser typ konstigare ut. Vänta, jag tror jag ångrar mig. Jag tror vi gör om det och tar tillbaka tills vi hade den här. Och sen kan vi bara dra upp de här så att de inte går ner utanför. Jag tror det blir bra. Det trust the process liksom. Okej, okay, och sen behöver vi någon form av ingång. Så jag tänkte att vi kan gå in här på sidan. Så vi har någon billig dörr. Typ den här kanske passar. Har den i svart. Det här är något svartvitt tema känner jag på huset nu. Har en ingång. Och sen istället för att ta plattor här så kan vi istället måla. Så att vi målar en gång. För att all terrain paint är liksom gratis. Tada! Nu har vi målat. Men man kanske vill ha det här också. Typ. Kanske. Och sen, hang on. Sen sätter vi rabatt här. Så då kan man ta bort den här. Så bara tar vi bort det här. Så det här. Och så får vi sätta några blommor eller någonting där. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Nice. Vad ska vi ha för färg på huset? Det måste vara någon typ, jag tror vitt eller grått. Jag tror något så här modernt trä kanske. Hur ser grått ut? För grått är väldigt modernt, är det inte det? Det här är ganska fint. Jag tror det blir bra. Och att måla taken är gratis dessutom. Så det är nice. Jag vet inte om vi ska ha taket hänger över här, för det ser lite konstigt ut. Men det är också typ en detalj som är ganska snygg. Vi kanske ska ha kvar det, jag vet inte. Oh, hur ser det ut om vi inte har det till exempel? Så bara på ena sidan drar vi upp så här. Är det bättre? Och jag tror det är bättre faktiskt. Så där är det bättre. Mm. Vi kanske får ha en tjockare ram i så fall runt om. Fast det kan också se ganska fult ut. Nej, den sticker inte ut. Nej, vad irriterande. Sticker du ut? Mm, nej, men du var däremot finare. Jag hade velat ha något mellanläge här. Det är kanske okej att den sticker ut just framför dörren, men inte här. Eller ser det konstigt ut? Nej, det är okej. Jag bestämmer att det är okej nu. Okej, och sen så behöver vi lite rum här inne. Jag känner att vi behöver fixa vår planlösning innan vi börjar sätta ut fönster och så. Så vi har ju väldigt begränsat med utrymme. Men jag känner att vi har ju att fönstren, eller att
skylighten går så här liksom. Så det är kanske konstigt att sätta en vägg mitt liksom tvärs över där det är öppet upp till taket liksom. Vi skulle enkelt kunna ha en toa här. Där har vi en toa. Så, klart. Sen kanske man bara får ha ett, tänk man skulle ha ett litet sovrum. Alltså om man kan göra... Om man hade kunnat dela detta på mitten typ, sådär. Fast det där är inte mitten. What? Mitten är mellan två stycken. Nej, vad jobbigt. Mitten är mellan en ruta liksom. För annars hade man kunnat ha en vägg emellan. Man kan ju göra ett gigantiskt sovrum så här så att man har typ kök. Pyttelitet vare som ett gigantiskt sovrum. Men det är lite konstigt. Jag hade snarare velat dela in detta. Jag har gjort en konstig layout här känner jag. Eller så kanske man får komma in i köket. Jag försökte göra sovrum här men det blev inte bra. Man kanske får komma in i köket så köket är här. Och sen har vi toalett. Toalett var så stor i och för sig. Toalett. Nu blir det jättekonstigt igen. Och sen två sovrum så här. Fast det blir också konstigt. Hjälp mig, vad har jag gjort? Den här layouten blev jättesvår. För grejen är att om man skulle ha detta som ett sovrum, en säng är ju för stor. Eller inte för stor, den får ju plats så här till exempel. Men om man vill ha en dubbelsäng, alltså de kommer ju in i den där, det är bara att det är lite deprimerande. Jag tror de kan sova så också, men det blir väldigt deprimerande. Det kanske var bättre att ha toan här ändå. Okej, jag har flyttat vart skylighten är någonstans. Jag flyttar den ett snäpp till vänster liksom. Så kan vi nu istället ha den här layouten så att vi har badrum här. Kommer in, kan ha något kök här typ. Lite upp med fönstren kanske. Och sen kanske något vardagsrum här. Och sen har vi två stycken sovrum. Vi har inte så mycket pengar kvar dock. Vi har bara 6000. Okej, vi behöver dörrar till allting. Alltså den billigaste dörren vi har. Kolla, ja, den billigaste är 40. Kan vi ha den i vit? Kan vi ha den i svart kanske? Svart känns alltid modernt liksom. Eller man kan också ha köket på denna sidan. För den här sidan är lite mindre. Det funkar nog. Okej, vad ska vi ha för golv? Billigt golv. 4 är det billigaste, tror jag. Om vi tar alla. Ja, 4 är det billigaste. Om vi matchar utsidan kanske med grått. Och sen väggarna för att ha någon... Ja. Någon basic färg typ. Okej, det blir väldigt mycket grått, men så får det vara. Alla moderna nya hus är typ gråa och tråkiga, så att det får vara grått och tråkigt. Okej, kök. Oh my god, hur ska vi ha råd med detta? Vi har bara 6000 kvar. Det blir ju det absolut billigaste köket vi kan få tag på. Okej, kanske inte sådär billigt. Ranch-köket är billigare än det här moderna. Nej, vi tar det moderna. Det här passar inte alls in, även om det hade varit kul. På typ ett svart kök kanske passar in, och sen... Här har vi kylskåp, svart kylskåp, because modern. och en spis, det får vara en svart spis också. Väldigt litet kök, men så är det när man lever så här. Och sen ett litet bord tänker jag att man kan få plats med. Ett billigt litet bord, 200 är det billigaste. Det verkar som det, okej. Okay. Det känns mer som ett bord som man skulle ha utomhus typ, men det finns liksom inga bra små bord som är billiga. Kan vi ha någon lite finare stol kanske? Det här känns väldigt mycket utomhusmöbler. den här. Ah yes. Vi kör de här. Så. Det är väldigt mycket svartvitt i det här huset. Det blir väldigt tråkigt. Och sen en liten soffa kanske. De kan få ha en vit soffa. Så. Och sen här kan man väl ha någon tv eller någonting. Men jag tror inte vi kommer ha råd med en tv alls. Vi behöver göra ett kök. Inte ett kök. Vi behöver göra ett badrum nu. Och vi måste ha lampor också. Vi kan sätta in lampor först. Så att vi får lite ljus. Vi sätter en där. Och en i varje rum. Så. Okej. Nu gör vi badrum. Jag bara tänker det kanske hade varit kul med något mer fancy. Typ sådär. Och sen ska vi ha på väggarna också. Något billigt. Och det här var ganska snyggt med det svarta. Fast det matchar inte. Matchar det? Typ. Alltså det matchar ju färgen. Ja, men vi kör så. Okej, bra. Nice. Och sen en billig dusch. Den här är ju jättebillig och tar typ ingen plats alls. Så den är nice. Ska vi ta den då? Här har vi en dusch. Fast den ser så, jag vet inte, deprimerande. Plus att då måste man ha university. Även om jag har university-grejer i något, på andra ställen. Men jag känner att jag vill begränsa lite vilka packs jag använder. Så att så många som möjligt kan typ ladda ner det här huset om de vill. Och en billig toalett sådär. Och ett litet handfat sådär. Och en spegel kan ju vara bra att ha. Sådär, jag tror inte vi kan göra det finare än sådär.
Okej, sovrum. Så vi behöver ju definitivt en dubbelsäng. Billigaste dubbelsängen är den här. Sen är obekväm. 290. Sen är det 400. 290 är dock väldigt nice. Vi kan använda... Det blir väldigt mycket grått nu känner jag. Fast jag tror att vi får ta den ändå. Den passar ganska bra. Och sen en säng i andra rummet. Ja, vi kan... du kan sova på den här. Jag tror att det får bli den här. Bara en basic säng. Okej, vi har bara 3000 kvar nu. Vi har inte ens satt ut några fönster än, kommer jag på. Vi har bara de här två fönstren. Vi måste ha fönster här med. Vad vill vi ha för fönster här då? Vi skulle kunna ta på baksidan bara. För att här kommer ändå inte vara några fönster. Och jag tror inte vi behöver fler fönster på den här sidan. Så bara någonting här på baksidan hade varit nice. Man kan ju ha fler sådana här. Det där är i mitten faktiskt av huset. Kan man göra något roligt? Så här kanske? Typ något sånt här. Det ser jättewonkigt. Nej, det blir nog inte bra. Man kanske bara ska ha det så här. Det blir nog bra faktiskt. Det är inte liksom mitt i, alltså det är inte symmetriskt. Men det här är inte heller symmetriskt. Jag tror det liksom väger ut varandra typ. Eller så här balanserar varandra. Typ lite här kanske man vill ha någonting. Eller att vi bara använder de här fönstren. Det ser bra ut tror jag. Och så om vi kan försöka få något grönt, I don't know. Okej, har vi råd att få in typ en tv eller någonting? I alla fall något som man kan ha kanske. En liten tv-bänk. Den är så stor. Har vi ingen bättre tv-bänk? Den här och i svart. Då får vi skjuta ut den lite. Så där kan vi få en tv att stå på den? Här har du en skrutt. Det är 1000 spänn vi säger för en tv. 500. Det där är 1000 spänn. Okej. Det blir inte mycket dekorerat här kan jag känna. Och nej, vi har inget tandfat i köket. Men jag känner att vi har tandfat inne på toan. Så de får gå in och diska på toan. Dock behöver vi en sopkorg. Heter det så? Papperskorg. Här, en svart liten papperskorg. Så det. Och sen behöver de ha nattduksbord som är gråa. Sådär. Alltså det är väldigt grått och tråkigt i det här huset märker jag nu. Vi kanske ska ha en annan färg på tapeterna. Det är väldigt tråkigt. Finns det inga bra färger på de här billiga tapeterna. Det är liksom att ha en blå känns för mycket. Fast det kanske passar nice ändå. Jag tror vi har ett blått sovrum och sen den här kan vara typ lite rosaktig. Ja, okej. Okay, sure. Fine. Det funkar. Det här är så vitt. Vad händer här? Varför är det så vitt? Okej, okay, nej. Det var bara markerat. Nej, bara det är jätteljust just här vid. Det ser jättekonstigt ut. Ja. Det är bara ljuset som är konstigt. Har vi råd med att ha en liten dresser kanske? Kan vi få plats med det ens? Alltså, jag tänker mig typ en smal dresser. Även om de kan gå förbi där ens. Kan de det? Jag tror inte det. Vi kanske inte får plats med det. Mm. Vi kanske kan ha en liten planta i alla fall. Så här kan vi sätta den där. Så då, två stycken. Wow, fint. Är det något mer man behöver på insidan? En bokhylla hade varit bra att ha. För jag tänker att detta blir lite som ett starter home typ. Så man kanske kan ha en bokhylla här. Och sen tänker jag att om man, det är så att man använder det här huset så kan man ju sen själv typ inreda och sen lägga till grejer. Så att man kan lägga till saker som man behöver och så allt eftersom. Där har vi en bokhylla precis vid ingången. Vackert. Okej, okay, jag skulle vilja göra utsidan lite finare för vi har 1000 simdaler kvar. Hur mycket kostar typ blommor och växter och buskar? Jag tänkte man kanske kan sätta något sånt här. Litet. Man gör sådär typ. Ta ut dem lite mer. Så att de täcker området. Det där är ganska fint. Vi får ha en brevlåda någon annanstans. Vad ska vi ha för brevlåda? Vi kan ha den här. Den är spisig. Här har vi brevlådan. Snyggt. Och sen skräpet får de slänga här. Det är inte det finaste men det är så vi har det just nu. Nu när jag kollar runt så ser det lite konstigt ut att tapeten ändras på vägen upp. Så vi kanske får ha samma tapet här på den här väggen. Och kanske de här så att det fortsätter liksom uppåt. Nu säger de här går ju inte upp där. Och vi kanske vill ha... Nej jag tänkte sätta en vägg här eller någonting för att stödja upp det här. Men jag tror bara det ser konstigt ut. Nej okej, jag tror vi har det på den här väggen men jag tror inte vi ska ha... Jag tror inte vi ska ha tapeten på den här sidan. Det blir lite konstigt. Men vi kan däremot ändra så att vi har klinkers eller någonting här bakom. Vi skulle kunna ha samma som på toan så vi har det här. Eller ser det tacky ut kanske? I don't know. Nej, jag tror nog det ser bra ut. Det ser bra ut. Det får vara så. Det ger en annan... Alltså det är en liten detalj i alla fall. Okej. Okay. Utsidan. Jag tänker att vi kanske kan få tag på något billigt träd eller någonting. Och sätta runt om så att vi har lite landscape. Här har vi en alm. En alm är billig. Vi har den här kanske. Sen har vi haktornsbusk. Eller ska vi ha den istället? Alm är faktiskt inte så fin.
Träden är inte så dyra ändå. Så vi kanske kan ha den här. Den fyller ut lite. Sådär. Och sen här bak. Kanske, bambu känns inte riktigt som att det passar in. Sen här. Det kanske ser konstigt ut. Tänkte man kunde ha typ 2 stycken. De är så stora bara. Det kanske finns någon mindre variant. Finns det någon mindre variant? Ah yes, en gran. Definitivt mindre. I buskar kanske. Alltså jag var typ helt säker på att det fanns en mindre variant. Gör inte det? Inte vad jag ser. Vi har de här, men de här är gigantiska. Så de här kanske är den mindre varianten typ. Ja, ah, det är de kanske. Jag kanske hittar på att det finns mindre. Jag hittar inte dem i alla fall. För det fanns inte bland här. Alltså vi har ju såna här buskar typ. Vilket är nice i sig. Vi kanske ska sätta något sånt. En pudel. Så jag tycker typ om att ha 2 stycken här. Jag kanske ska vrida den lite så att de inte ser exakt likadan ut. Men jag tycker det passar bra där typ. Baksidan. Igen, bara fylla ut med en massa träd känner jag. Kan vi ha en stor gran? Här har vi träd. Och sen kanske något. Oj, den var jättestor. Så vi kanske vill ha ett stort träd. Sådär. Så kanske det ramar in bra på det, från denna sidan liksom. Det ser ganska nice ut. Det här trädet ser lite ensamt ut. Jag vet inte om jag tycker om det. Jag tror vi får något annat. En liten buske eller något. Något mindre. Har vi något lägre trä kanske? Kanske inte. Inte som jag tänker mig. Den här. Hur mycket kostar den där egentligen? 150, oh my god. Men jag kanske lite buskar bara. Så man kan sätta, fixa lite. Man kan göra dem lite mindre och så här. Sådär typ. Jag tror inte jag vill ha den där blåa blomman. Den såg lite konstigt ut. Ja, de här typ. Har vi en liten buske. Kanske kan ha någonting lite mer in till huset. De här kanske. Så vi sätter dem längs med väggen så här. Pretty. Och sen kanske en liten i mitten. Jag bara fyller ut en massa, jag vet inte vad jag gör riktigt. Jag kan ha en liten buske på hörnet här. Sådär. Här inne hade man ju kanske velat ha något. Där kanske man kan ha något litet buskträ typ. En sån här. Okej, det där ser jättewonky ut. Nej, den där ska vi inte ha där. Men något litet, kanske bara den här. Så att man har någonting och det är lite liksom insynsskydd typ. Det är väl antagligen vara ett annat hus här typ. Men innan de har byggt det så har man lite insynsskydd typ. Jag vill även ha lite mer såhär terrain paint för att mjuka upp allting lite grann. Så jag bara tar och måla lite så här runt om växter, runt om huset på kanten och så här. Så att det inte är perfekt grönt överallt. För det gör att det ser lite mer realistiskt ut. Så att det inte är liksom perfekt överallt typ. Även om det är ett nybyggt hus liksom, så ser inte det att det är liksom perfekt grönt överallt. För det ser, jag menar, det ser så onaturligt ut. Man bara försöker blända ihop allting lite mer. Och sen tada! Så ser det lite mer, smälter ihop lite mer. Här blev det kanske lite väl mycket. Vi kan ta bort lite. Och så får vi måla in stenen igen lite grann. Sådär. Jag tror att jag är nöjd med huset nu. Jag tror vi är klara. Så det är inte riktigt exakt 10 000. Hur mycket är det värt egentligen? Det är värt 11 000. Så det är ju med tomten ifall man ska ha just den här tomten. För tomten i sig kostar det typ 1 och 5 tror jag att köpa. Men annars är vi runt lite under 10 000 typ. Vi kanske kan lägga in någon matta eller någonting kanske. För att faktiskt använda alla pengarna vi har. Har vi någon billig matta vi kan använda? Så den här mattan är väldigt fin. Tycker jag. Man skalar ner den lite. Lägger in den i sovrummet så är det inte så tråkigt. Visst, vi kan göra den lite finare. Den här färgen matchar ganska bra med det blåa. Typ sådär. Kan vi ha någon matta här inne? För det är väldigt tråkigt. I alla fall en planta kan vi ha. Så att det inte är så deprimerande. Och sen kanske en liten lampa på bordet. En liten nattlampa. Den var ful i sig. Har vi en finare lampa? Alla lamporna är så dyra. Nej, det får bli den här lampan. För de andra lamporna är alldeles för dyra. Men vi tar den i grå kanske. Eller blå. Vilken blå lampa. Det känns som vi måste ändra färg på den här sängen nu. För den passar inte riktigt in. Sådär kanske. Matchar lite bättre. Ja, vi har liksom ingen konst på väggen eller så här. Utan det är väldigt, väldigt bartare. Vi kanske kan ha någonting på väggen här. Har vi råd med någonting? Vi har bara 170 kvar. Den där, den är fin. Sådär. Nu har vi bara 24 kvar. Oh my god. Kan man ha en matta för 24? Man kan ha de här. Finns det någon fin färg på de här? För att om man finns någon lite så här inte bebisfärg. Så kanske man kan använda det som något annat liksom. Som en vanlig matta. Finns det någon annan färg man kan ha? Det ser väldigt mycket ut som en bebismatta. Jag tror inte vi ska ha den där. Det där blir inte bra. Rektangel. Nej, det var inte fint. Har vi då några skåp typ? Nej, det har vi inte. En dörrmatta kanske vi kan ha. Det kanske det finns pengar till lite grann. Det är egentligen för hundar och sånt där. Tänker att man kanske kan. Kanske inte. Sådär. Alltså det, jag vet inte vad du ska föreställa egentligen. Men vi har en dörrmatta nu. Så yes, så här ser huset ut nu. Det är färdigt. Så det kostar
Och vi har bara 9 simdaler kvar. Så vi har använt i princip 10 000 simdaler för att bygga det här huset. Så du kan ha 3 simmar här inne. Vi har 1 badrum och 1 enkelt kök. Och så det är perfekt starter home liksom. Och så har man massa pengar över också. Om man vill använda det på något annat. Det går ju att liksom sätta saker här på baksidan om man vill använda det till något annat eller så. Så här ser hela huset ut. Kommentera gärna nedanför vad ni tycker om det här huset. Jag kommer att dela det på mitt galleri sen, så att om ni vill ladda ner det så kan ni det. På galleriet så heter jag Annie Minai. Så här ser ni mitt galleri. Så om ni söker efter Annie Minai så kommer ni att hitta det. Jag kan även försöka länka det här under videon. Jag vet dock inte riktigt hur det funkar med länkar till galleriet, för jag själv har inte laddat ner från länkar så här, från nätet till galleriet innan, bara genom spelet. Men jag ska försöka få en länk, annars bara sök efter Annie Minai så kommer jag komma upp. Men tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Och det skulle vara jättekul ifall ni själva testar på detta. Och om ni i så fall testar på det så får ni jättegärna antingen skicka bilder i min Discord-server eller skicka video. Så på när ni gör utmaningen själva. Men tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Ni får ha en fortsatt trevlig dag, så syns vi i nästa video eller livestream. Hejdå! Da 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 na na na.